Välkommen till ännu ett inslag i vår miniserie Ögonblick av nåd. Och det här avsnittet har jag valt att kalla Frälst ett förvandlat liv. Och då förstår du att jag vill berätta om hur Gud kan förändra och förvandla förhållanden när han griper in och frälsar människor. Jag ska föra dig till en plats hemma i Finland. När jag säger hemma så gör jag det för att jag är född där. Även om jag varit bosatt i Sverige så många år. I Jakobstad höll vi under Maranatatiden. Jag kallar den tiden Maranatatiden. Då höll vi möten i Svenska gården. Och jag tror det var ett av de absolut första mötena. Och det var ju en viss sensation när Maranata kom på 60-talet. Och det här var någonstans vid 1967 skulle jag tro. I mitt sällskap hade jag en annan evangelist som vi kallar för Lill-Gunnar. Gunnar Johansson. Och då måste jag nästan förklara varför vi kallar honom Lill-Gunnar. Jo, det var för att särskilja honom från Stor-Gunnar. Och vem var då Stor-Gunnar? Ja, han var mera känd som Kärråkra Karlsson. Stor-Gunnar hade varit före detta. Före detta har vi alla varit i olika avseenden. När Herren frälsar så blir det ett förr och ett nu. Men Kärråkra Karlsson, han var ju en brottsling och hade sonat sina straff och var känd för det. Och Lill-Gunnar hade sin brokiga bakgrund. Allt nog så är vi i Jakobstad, Lill-Gunnar och jag. Lill-Gunnar, han spelar gitarr. Och han var ju inte så där väldigt, väldigt stor till växten, som du redan förstår. Så ibland så tänker jag att gitarren, den skymde ju det mesta av Gunnar. Själv hade jag fått tag i ett dragspel. Och var tämligen nybörjare på dragspel dessutom. Det var så här att i ett möte i södra Finland, i ett hem, så i avslutningen så kom mor i huset helt plötsligt med ett dragspel någonstans ifrån och lyfte fram det och så sa hon: "Vill du ha det här?" sa hon. "Ja tack," sa jag, och två veckor senare så då hade jag frimodighet nog att hänga dragspelet på mig och spela i offentliga möten. Ja, du begriper ju själv hur djärva vi var i vår ungdom. Ja, den hade ju sina, jag kan inte kalla det finesser, men sina svagheter, det här dragspelet. Bland annat så läckte bälgen precis här uppe vid ansiktet, så varje gång du drog så här så då fick du en pust, en typ av air conditioning kunde man säga, lite frisk luft i ansiktet. Men nu var vi som sagt i Jakobstad, Svenska gårdens stora sal, fullsmockad av människor som naturligtvis var nyfikna. Kanske de allra flesta kom av nyfikenhet. Och där står vi två unga grabbar kan vi säga, unga evangelister. Och vi ska stå för mötet. Det är förunderligt med Guds ande. Och många av er vet precis vad jag talar om. När vi föreslår den första sången. Och jag minns så väl, det var sången På en avlägsen höjd. Stod ett urgammalt korssymbolen för smärta och skam. Då hände det där oförklarliga. Att plötsligt sänker sig Guds ande ner över lokalen. Så innan vi är färdiga med sången så gråter många i salen. Och vi upplever nu har Herren liksom tagit hand om det här. Ja, vad vi nu predikade och vittnade för övrigt och sjöng, det har jag inget minne av alls. Men jag minns när han kom in. Ja, han såg ut som en patriark, den där man. Han stegar fram och satte sig där. Från oss sett på höger sida, jag kan se honom. En liten kort man i alla fall. Till växten en kort man. Sätter sig och så placerar han sin käpp så här mellan knäna. Och så spänner han sina buskiga
Jag höll på att säga buskiga ögon, men ögonbrynen är buskiga och han spänner sina ögon i oss. Och hela attityden sa han, nu pojkar, har ni en här som kan pröva andarna? Nu ska vi se vad ni går för. Han var lite imponerande, den här mannen. Efteråt fick jag ju namnet på honom, han hette Hermans. Så vi har alltid kallat honom för farbror Hermans. Ja, mötet, det blev starkt, det blev riktigt ett bra möte. Och när vi bjöd in människor var det många som sökte sig fram till förbön. Jag såg det inte, men flera trovärdiga människor av våra vänner och i publiken såg när anden lyfte Hermans. Så han dansade i luften uppe en bit ovanför golvet. Jag såg det inte, men jag trodde, för det var betrodda människor som berättade. Och varför skulle inte Guds ande kunnat lyfta Hermans? Han kunde ju lyfta evangelisten Filippus från en plats till en annan. Så vi tror det. Efteråt hälsar vi på den här mannen. Han presenterar sig. Och så säger han så här. Pojkar, sa han, jag kände igen anden. Och det är klart, det gjorde ju ganska gott i våra hjärtan som unga evangelister när en gammal Herrens tjänare som han presenterar sig talar om att han kände igen anden i mötet. Och så berättar han dramatiskt, vet ni, jag var med när TB Barrat kom i sin tid på besök till Helsingfors och predikade. Då var det sensation och det var mycket folk, sa han. Då föll anden. Barrat och jag, vi dansade tillsammans under Guds kraft på plattformen, berättar farbror Hermans. Ja, vi blev bekanta som sagt med Alfred Hermans och hans hustru. Och senare så flyttade de till Öland. En dotter de hade tog hand om honom och nu har de säkert för länge sedan gått in i en bättre värld. Han hade ett uttryck, den här Hermans, förstår ni. Ibland var det ju lite så här känsligt. Vart hör du någonstans? Pingstvän, baptist, adventist. Vad är du för någonting egentligen? Han var fyndig nog, så när folk frågade honom vart han hörde, så svarade han, jag är Jesusas. Ett fint uttryck. Jag är Jesusas. Nu ska vi har en sång här. Inge-Lill och jag ska sjunga från en tidigare inspelning. Född på nytt, mitt liv är helt förvandlat nu. Den kommer här, varsågod. Du tycker kanske det är lite underligt vad jag säger dig. Vad jag säger dig, mitt liv förvandlat blev då Jesus frälste mig. Den dag då jag blev född på nytt, född på nytt, mitt liv är helt förvandlat nu. Född på nytt, så som Jesus sa. Födde på nytt, för evigt kan jag sjunga nu. Han gav sitt liv för mig på Golgata. Till Jesus kom en man som kunde lagens bud. Du kan läsa det i Johannes 3. O mästare, vi vet att du är sänd av Gud. Men Jesus sa, bli född på nytt. Mitt liv är
vad som Jesus sa. Född på nytt, för evigt kan jag sjunga nu. Han gav sitt liv för mig på Golgata. Då ska jag stanna kvar i mitt berättande i Jakobstad. Jag berättade om hur Lill-Gunnar och jag hade det där första mötet. Senare var jag där många gånger. Jag var till och med tillfälligt en tid bosatt där i Jakobstad. Medan vi hade många, många möten. Tältmöten, möten i Svenska gården på Brandgårdshuset och var det nu öppnades dörrar. Och vi såg människor möta Gud. Jag ska berätta om ett alldeles speciellt tillfälle. Då hade vi möten på Svenska gården. Då är det en man som plötsligt begär att få ordet. Och jag erkänner gärna att jag är ganska lite reserverad när människor utan förvarning vill börja säga saker och ting. Jag kände också en liten sån här, oj då, vad ska hända nu? En helt främmande man stiger fram. Och så ställde han sig, jag kan se honom för mig, i en liten karaktäristisk ställning. Han stöder sig vid bordet där framme. Och så säger han, min hustru och jag, vi har gått på de här mötena. Och nu vill jag berätta för er att vi har båda två böjt våra knän där hemma och tagit emot Jesus till frälsning. Så jag ville komma och berätta för er att nu är vi frälsta. Och det är klart, då var vi ju inte så där reserverade precis längre, utan det hördes lite halleluja, för det var ett härligt vittnesbörd. Och så säger den här mannen följande. Ni förkunnar här också att Jesus botar sjuka. Ännu idag. Jag tror det också, sa han. Sen sa han inte mycket mer, utan han tackar för sig och går och sätter sig ner i bänken. Nu ska du höra. Den här mannen, han har varit mycket sjuk. Han hade någonting som, om jag tar hans egna ord, och jag vet inte om de medicinskt är gångbara, men han sa, jag hade en sorts nervverk som hade ett centra i ryggen och därifrån strålade ut i hela kroppen på mig. Och han berättade hur han fick starka mediciner, värktabletter. En gång visade han mig i sitt medicinskåp hemma, och jag tror jag aldrig har sett så mycket medicin. Värktabletter av olika slager, oljor, salver han skulle smörja in kroppen med för att sen efter en stund bada bort det. Och ja, han hade prövat allting av värkmedicin. Jag kan också säga att man kunde spåra i hans ansikte. Det var väldigt fårat på något sätt vara märkt av den här medicineringen. Utan att jag ska försöka reda ut det närmare. Och så sa han också det att vid ett av de sista besöken när jag var hos läkaren. Då sa läkaren, jag har försökt ge dig allt vad jag kan för att du ska få lindring i din värk. Nu får du göra så här. Ta dig en riktig, och det här borde inte en läkare säga. Ta dig en riktig fylla nästa gång så du får lite lindring. Och den här mannen Oskar, han sa det, jag försökte med det också, men jag tål ju inte spriten. Så det fanns ingen hjälp att få där. Då förstår vi att läkaren var hjälplös när han ger ett sånt råd. Och situationen för den här mannen Oskar, den var högst besvärlig. Nu ska du höra. Nu har han vittnat i vårt möte att han är frälst. Han har också sagt, jag tror Jesus är min läkare. Och nu sätter han sig bredvid hustrun där nere. Hon hette Senja. Och då är det så märkligt. Någonting är inte som tidigare. Det känns så märkvärdigt varmt i ryggen. Och försiktigt så ingen ska se det, så börjar han göra rörelser med axeln sådär. Och han, det brukar hugga som en kniv. Märkligt. Inget känns. Det är bara lent och varmt och gott. Och han sitter där och förstår, här har det hänt ett mirakel.
Jag är helbrägdagjord. Ja, faktum är att där i det ögonblicket grep Herren Jesus in. Så han vart fri från en mångårig verk och plåga. Jag blev god vän med Oskar och Senja. Besökte dem ofta i deras lägenhet. När sommaren kom fick jag döpa dem tillsammans med en annan syster i någon av Larsmo sjöarna där uppe vid ett sommarställe. Och så går det några månader till. Omständigheterna gjorde att jag skulle lämna Jakobstad. Och en viss oro kan man säga i den här bönegruppen kanske spred sig. En av de där dagarna så ska jag hälsa på Senja och Oskar. Och när jag kommer upp i lägenheten så ligger Oskar på golvet och vrider sig i plågor. Och jag sjunker ner bredvid honom. Jag sa, men Oskar, vad har hänt? Ja, sa han. Jag börjar tänka på framtiden. Hur ska det bli nu? Och det märkliga, sa han. Jag fick en fruktan för framtiden. Och då högg det till i ryggen. Och nu ligger jag här i mina värk och plågor. Och jag kommer inte ens upp från golvet. Osökt så kom jag att tänka på den där situationen med Petrus. Och någon som jag talar till nu kanske kommer att känna igen sig. Du vet, Petrus, det var ju han som hade börjat den där vandringen på vattnet. Ett mirakel. På Jesu ord kom, så har han vågat. Och det bär. Och han är på väg mot Jesus. Då berättar Bibeln att han såg vinden och vågorna. Han blir plötsligt observant på vad då? Omständigheterna runt omkring. Och de där omständigheterna gör att han plötsligt tappar inte bara fotfästet, utan han börjar sjunka helt enkelt. Och i den nöden, när han känner nu bär det inte längre, så ropar han rätt ut: Jesus, hjälp mig. Och det berättas hur Jesus räcker ut sin hand och tar tag i honom och lyfter honom upp, och sen gjorde de sällskap tillsammans till båten. Och jag förstår, Jesus bar inte Petrus, utan de gick sida vid sida. Den här berättelsen liksom bara fanns där hos mig. Så när Oskar ligger där nu på golvet i smärtor, så vi gjorde precis som Petrus. Vi ropar rätt ut. Inga troshjältar där inte. Nej, nej. De får vara där de var. Men vi tog chansen. Vi ropar: Jesus, hjälp oss. Jesus, hjälp Oskar, ropar jag. Och vi grät tillsammans. Och plötsligt reser sig Oskar, så sa han: nu släppte det. Och så vitt jag vet så var han fri resten av hela sitt liv från den verken och den plågan. Och både Senja och Oskar, de är också nu i härligheten. Och de dansar på de där härliga, ljuvliga ängarna i himlen. Och njuter detta underbara i en begynnande evighet i Herrens närvaro. Så det är underbart att få berätta om att Herren Jesus, han lever, han fortsätter göra under. Så när vi nu igen har den här slutvinjetten här på våra inlägg, så ta orden till dig, sjung igen, nu har du lärt dig den. Så sjunger du: Jesus, jag behöver dig. Och så sant du behöver Jesus, så kommer Jesus att vara hos dig i din situation. Gud välsigne dig. Jesus, jag behöver dig. Jag behöver din nåd. Jag behöver din genomstungna hand lagd över